då är det kväll. Vi är på väg. Eller jag är på väg. Hade en tanke på att jag skulle kört och sova vid Gaustatoppen där. Men det hade snöat där såg jag, så då kollade jag bara på statens vägväsen där. Det var ingen fara med det, men sen var det en annan grej att vägen skulle vara stängd på grund av cykeltävling från och med imorgon klockan 06 till 9 på kvällen. Så det hade ju varit snyggt om jag hade kommit dit nu på kvällen och bombat upp ett tält och vaknat på förmiddagen av att det är en cykeltävling och vägen var stängd. Så tur i oturen. Så jag fick göra om lite rutt här. Istället för Oslofjordtunneln så tog jag färjan. Och vägen dit, det var inte så mycket spännande. Det såg ut ungefär så här. Ja, och så lite sånt här var det också. Och lite sånt här också. Men sen var det inget mer. Och nu hade jag tänkt att köra längre. Men här efter Kongsberg så dök det upp ett schysst ställe. Så här får det bli. Och simma. Gå ett V-steg. Fram, fram, bak, bak, fram, fram, bak, bak. Det har regnat typ hela natten, men så jag var inte jättepigg på att kliva upp tidigt. Men nu har det gett sig, så nu kör vi igen. Lite ägg och bacon. Nu har vi ätit frukost. Solen har kommit fram. Nu drar vi. Man blir ju så hungrig. Men det har varit några fina svängar, men det kommer mer. Men det var så här att här kände jag igen mig. Här ungefär precis exakt här har vi suttit och ätit renskav eller vad det nu var, viltgryta eller något. Samma gubbe, det mesta samma, lite kortare hår, men saknas en gubbe. Så här såg det ut då och nu med. Det är bara fint väder när jag åker. Hur bra har vi det nu på Skara? Väldigt bra. Det regnar idag. Nej. Ja, har man det bra så har man. Nu blir det åka av.
Ja, det är nog många som tycker jag är konstig, men här är inte så tokigt alltså. Det är lite vyer, lite vattenfall där uppe. Där borta har man vatten att dricka, matlagning. Här, vakna upp där, titta ut, se det. Ja, det är ju bra. För det ser imorgon när det regnar vad jag tycker då. Men just nu är det bra. Jag är hungrig. Ja, jag hann väl knappt skryta färdigt över hur bra jag hade det innan det började regna. Men ja. Vad är det? Vi lagar mat här. Det blir mysigt. Allt är i tältet så jag klarar mig till natten. Kom lite snöblandat, men nu är det nog bara regn. Kör en gammal klassiker. Köper lite korvar, delar dem. Slänger i lite grädde och lök och tomat. Ja, snabbmakaroner. Det smakar liksom ganska bra när man är så här. Bra med tält. Lite kul att sova en hängmatta nu, såna här, när det regnar. Det var fint med snö. Funderar på vilken sovsäck och vilket underlag jag skulle ta när jag packade hemma. För hemma var det ju ganska varmt. Men jag tog det varma kittet och det är jag glad för. Det är så varmt och skönt och gött att sova då. Jag tror jag gör frukost i tältet. Det var skönt. Ja, det är nu man hoppas att man har något batteri kvar efter en kall natt. Vi får se. Det går nog bra. Gud. Nej. Gick igen. Ja. Ja, bra sova natten då. Det var typ 2 grader ungefär i tältet. Jag hade lite termometer, men i tältet. Det var så gött. Ja, alltså hittar man sånt här då måste man ju titta lite. Vart är den här? Jag körde inte alls förbi den här skylten. Det här är ett annat ställe. Den här tunna gillar jag. Här ser det trångt. Det finns en väg här, va? Ja, såna här tunna, det är, så här ska det vara. Det här är bra. Det här är tittstående utåt. Ut i fjorden.
så knepig känsla när man har tunga packväskor. Det är riktigt lustigt. Autobahn. Ja, där är min cykel. Jag har letat efter den. Ja, jag tar den nästa gång. Det var en riktig genväg. Jag tjänar så mycket tid på det här. Nej, jag kan inte trotsa naturlagar. Fast när jag är pro. Nej, det var för mycket. Skulle man ha haft en mountainbike eller en polare med stepp. Det var kul så länge det var. Här ska man komma ihåg att man har packväska där. Man inte genar. Norrmän, va? Inte kloka. Så. Ja, hur går det egentligen? Jag tänkte åka över Arvlandsfjället, men det var ju inte öppnat för säsongen än. Det var ju klantigt, men ja. Så får vi åka den där jättehäftiga tunneln på 2 mil istället. Men annars går det bra.
inte så lätt att hitta bra tältplatser när det börjar bli så väldans bebyggt. Men det här får duga. Och en gång så tältade jag på en strand i Eidfjord. Och det var första och sista gången jag tältade på en strand. Så det gör jag inte om. Det var sand i maten, det var sand i skorna, det var sand i blixtlåsen, det var sand i hjälmen. Det var... Nej. Då tar jag hellre det här fuktiga, blöta gräset. Idag har det trasslat lite. Vägar är inte öppna än efter vintern. Fjällvägen över Aurland stängd. Det var ju roligt, fick man ju åka den där 2,5 mils långa tunneln. Det är ju skitkul. Jätteroligt. Nu är klockan 7:30 ungefär, lite mer. Så det börjar bli dags att laga något att äta. Men flyt med vädret. Typ inget regn. Det har regnat runt omkring och vägarna har varit dyngsura. Men jag har klarat mig. Ja, det gäller ju att ha ergonomi här liksom. Bra höjd här. Det är viktigt. Jaha. Tält ihoppackat. Enda som blir kvar är lite platt gräs. Det är bra. Nu börjar det inte så mycket häftiga berg längre. Det är kullar, men så är det. Nu är det full fart mot Karlstad. Scandic. Träffa familjen. Vi ska mötas där. Det blir mysigt. Det är mors dag imorgon. Så kör vi på den. Så här ser det ut i mina väskor. Såsäck, jättevarm, skön. Liggunderlag, jättevarmt, jätteskönt. Necessär, powerbank, lite kläder nere, pannlampa. Yxan har jag inte använt, men den är så snygg så den måste med varje gång. Man vet aldrig. I tältet här så har jag en vattentät påse som jag kan ha lite extra kläder i. För ibland så är ju tältet blött när man packar ner det. Här är ett extra liggunderlag. Vad 17 ska jag ha det till då? Ja, ibland är det skönt att ligga på backen. För det vill man inte använda finunderlaget till. Och sen om man hittar ett vindskydd med ett väldigt spikigt golv, då vill man inte lägga ut sitt fina liggunderlag på det. Då lägger man det här fula först och sen sitt fina. Så man inte punkterar det. Jag har ju ingen vatten med. Jag har ju bara vattenrenaren. Och ibland är man ju törstig där det inte finns vatten. Så då har jag en liten vattenflaska här som jag fyllt med vanligt, ja det går inte att dricka, men då fyller jag på det så jag renar det med vattenrenaren. Så har jag alltid lite vatten med. Här är köket. Tranga. Det är ganska bra. Det väger lite, men du kan laga allting. Fördelat in det lite, annars så hoppar ju allting kring. Fiskespöet är med. Jämt. Där är den där. Det här är bra. Vattenrenare. Chips. Ja, lite mackerost och ölkorv och diverse. Termosen som jag kokar upp vatten på morgonen med, så kan man stanna och ta en kaffe någonstans utan att ta fram köket. Ja. Det här är min söta lösning. Däckrängningsjärn och lite verktyg där i. Har man med den, då får man aldrig punka. Har man inte med den, då får man punka. Jo, nästa husmorstips. Jo, eftersom jag har köket och maten i den här väskan, så är det bara att jag kopplar loss den och bär in hela i tältet, så har jag allting där som krävs för matlagning och alltihopa. För när det regnar, då är det lite fullt upp med att lösa allt. Då vill man att det ska gå undan, inte hålla så pippla i olika öppna. Då blir det blött. Här behöver jag aldrig öppna, det är bara att lossa väskan, ställa in den i tältet och krypa in. Så det är bara att köra på. Ja, jag tycker det var smart.
sista biten över gränsen var ju inte jättespännande. Såg ut ungefär så här. Skojigt va? Sen vart grabben sjuk så att det vart ingen Scandic på Klarälven i Karlstad. Men då körde vi hit. Värmskogs café, det har man ju hört mycket om. Så nu kan vi prova det. Så blir det att gasa hem istället.